Martin Rauschenberg, din före detta klubb Gävle IF kommer på besök här på Grimsta på söndag. Vad har du för tankar inför matchen? Ja, men såklart, det är lite speciellt med första tävlingsmatch i BP-tröjan mot min gamla klubb. Men förväntningar såklart en seger, det är det, 100%. Du har ju ändå bäst koll på motståndet, även om det har, liksom i BP, varit en del förändringar i Gävle. Men vad vet vi om Gävle inför den här matchen? Ja, men såklart, det är fortfarande lite spelare klar för förra, men de är också i en uppbyggningsfas som oss. Många nya spelare som gör att de kanske också är på väg att hitta deras spel som vi också är, och jag hoppas vi kan visa att vi är steg före dem. Så det är såklart målet. Det har ju varit en försäsong som pågått i lite drygt en månad. BP har spelat 5 matcher och fortfarande inte känt på hur det är att förlora. Hur gör det med lagstämningen att ni faktiskt tar in i en positiv rörelse? Såklart, det betyder mycket att inte förlora matcher. Det är bra vi har för dag ett fått in i vårt spel att vi är svårslagen. Såklart, det är jätteviktigt att man från början får sätta det stämpel på oss att vi ska vara ett svårslagen lag. Såklart, det är bra. Vi ska fortsätta pusha på och utveckla oss. Så hoppas vi det kommer att bli jättebra. Tankar om Svenska Cupen som turnering? Förra året gick ju BP hela vägen till semifinal. Tror du om möjligheten att upprepa en sån resa? Såklart vi är en jättebra grupp med Malmö som klar favorit, och det får man säga. Även Dalkurd är också bra, så Gävle kan det, så Gävle som är lite underdogs i gruppen. Men om får börja bra här på söndag och kanske spela bra i gruppen, så vet man inte att allt kan hända. Vi kan lika väl gå vidare som någon av de andra lag, men vi har såklart mål om att göra så bra som möjligt. Du själv har ju spelat i alla matcher hittills. Hur känns du inför, eller hur känner du med din egen form inför säsongen som verkligen börjar nu? Ja, såklart min egen form känns jättebra tyckte jag. Jag har spelat alla matcher som du sa, formen känns bra. Det handlar om nu bara pusha på, och så går vi ut nu och spelar cupen och hoppas det vi kan visa oss som ett bra lag och göra det bra där.